Hej och välkomna till Pokémonmästarna. Som ni ser i titeln så ska vi öppna en väldigt annorlunda grej idag. Det är en speciell box som många personer har varit med och jobbat på kan man säga. Jag vet inte så jättemycket om den. Jag har fått några teasers och lite spoilers hit och dit. Men jag har ingen aning om hur den färdiga produkten faktiskt ser ut. Men jag vet att de som har jobbat på det här har lagt väldigt mycket tid på det. Och de har då valt att skicka det till mig så att jag skulle kunna göra en öppning på Pokémonmästarna. Och det vi ska öppna är då en Gumi EX-box, tror jag de kallar den för. Så vi har ett stort paket här som jag inte har fått öppna förrän jag ska läsa upp ett brev då. Det var även en väldigt söt Gumi här på själva boxen. Där ställer vi den. Men först av allt så ska vi då läsa upp ett brev här. Ska vi se. Jag fick det tyvärr inte fysiskt, men jag har det på datorn här. Så, till Gumimästaren kallar de mig, Martin. Det här startade kriget. Du skickade mig en Gumi och skrev sorry. Så jag skickade dig 9 tillbaka. Men var det nog? Fan heller. Det var så att jag pratade med en kille då som heter Kasper Kristensen. Och han sa att han var så himla trött på Gumi-kort för han hade fått sjukt mycket Gumis när han öppnade boosters. Och då gjorde vi ett byte och så skickade jag med några bara för att jäklas med honom. Då skriver han, jag fick då Carl Svärd Molin att skicka 15 stycken till dig. Men det var då jag kom på det. En shiny Gumi EX-box. Carl hoppade snabbt på idén och gjorde genast skisser på de olika korten. Vi bestämde oss för att ta det långsamt eftersom vi skulle komma behöva en äckligt mängd Gumis. Vi behövde 40 stycken. 40! Sedan träffade vi Rui som tur nog hade 40 stycken Gumis. Han var också villig att sälja dem till oss billigt. Därefter började det gå snabbt och nu sitter du med en shiny Gumi EX-box eftersom jag blev vän med några awesome människor online. Internetvänner för att vara exakt, men det kvittar. Vi började prata om annat än Gumis. Det gjorde vi faktiskt. Och jag njöt av att spendera tid i vår Gumi-grupp och jag kommer inte lämna den i första taget. Hur som helst, njut av boxen. Vill ge en shout out och tacka följande, och det är då de som har varit med på det här projektet. Kasper vill då tacka Carl Svärd Molin. Jag har aldrig träffat en person som Carl. Han kan vara mer random än mig till och med. Fantastiska skisser och awesome idéer angående boxen och en sjukt rolig person. Linda Karlsson, hon slängde med några Gumis tidigt och kickstartade vårt projekt. Efter det fortsatte hon hänga med oss i gruppen och ge input på idéer och förändringar. Rui Sanpayo, vår norska dealer. Vi behövde 40 Gumis. Rui levererade. Emil Isaksson, va? Med extra hjälp på slutet och pricken över iet med hans tillägg av en vackert samling booster. Med alla våra favoritpokémon på omslaget. Undra om man har någon tur med vad som finns i. Emmy Laggar, awesome och trevlig person, bidrog med lite nice fanart. Och såklart, sist men inte minst, matchens MVP, Gumi. Tack till alla som bidrog till det här projektet. Njut av boxen, Martin. Från Kasper. PS, jag vann kriget. Ja, vad det än är här i så svårt. Jag tror att jag kan toppa det faktiskt. Om jag inte får för mig att göra något ännu värre. Men då ska vi se här. Då ska vi ta oss in i den här boxen och se vad det här projektet har resulterat i helt enkelt. Jag hade faktiskt ingen aning om att det var så pass många som var med i det här som det faktiskt var. Jag visste att Carl var med och Kasper då. Men resten har hållits hemligt. Finpackat med bubbelplast. What the hell? Shit alltså. Gumi EX-box. Den enda som finns i världen.
Shit, vad snyggt. You know damn well who this is from. P.S. with love. Mighty Treasures. Från Kasper. Jag tror vi börjar med det här och ser vad det kan vara för något. Så. Ja. Vi har en gummi. Det här är då kortet som började allt från Ancient Origins. Gummi. En gummi. En gummi. En gummi. En gummi. Jag har ju redan en samling med gummis redan som jag fått från Kasper. Sen har vi en booster med gummi på. Phantom Forces sampling pack. Men det här ser jag är en återförsegling. Så vi ska öppna sampling packet då. Jag antar att det här är sampling pack för själva gummisättet. Eller jag kan tänka mig det. Då har vi en gummi från Flashfire. En gummi från Ancient Origins. Och en gummi från Roaring Skies. Den här var ju snyggt faktiskt. Den var söt. Det måste jag säga. Så fick vi med en checklist. Konstigt att det inte stod gummi på varje här. Men det är en Phantom Forces checklist. Sen har vi den enda i världen. Ett gummi PSA-kort. Här har vi 2015 Pokémon Gumi Ancient Origins Gem Main 10. Och den är reverse holo. Stampede. Gem Mint 10. Gillar krokarna också. Riktigt nice. Och sen har vi en väldigt snygg bild här med en Swag Gumi. Som ser riktigt pimp ut. Han har massa kristaller här och bling bling. Lite synd att det inte står vem som har gjort den här. Vem av er? Om det var den som Emmy gjorde eller om det är Carl som har gjort den. Men väldigt snygg. Och här har vi själva boxen som de då har designat helt själva. Så som ni ser här så är det Shiny Gumi EX-box. Includes a never before seen Shiny Gumi EX promo card. A non-holofoil oversized card featuring a Shiny Legendary Gumi. Shiny Gumi EX. De har till och med designat sidorna så här. Så har vi toppen där. Och baksidan. Okej. Okay. Riktigt snyggt med det här som droppar här faktiskt. A lighter shade of Gumi EX. Bend light and shift colors with one of the rarest of Pokemon sights. A shiny legendary Pokemon. The Pokemon TCG Shiny Gumi EX box includes a never before seen non-foil card featuring Shiny Gumi EX. Plus a stunning oversized card featuring a powerful, shiny, legendary Pokemon. To carry you into new fields of Pokemon mastery, it also expands your collection with 4 Pokemon TCG booster packs. Every shiny Pokemon shakes up the look of your collection. Catch this rare shiny Gumi EX now. Nice att den är non-holo så den inte går att väga paketen. This pack includes a never before seen foil promo card featuring Shiny Gumi EX, a Shiny Legendary Pokemon as a special oversized card, 4 Pokemon TCG booster packs, not a code card for the Pokemon Trading Card Game Online. Det var lite snålt. Ja, det är boxen helt enkelt. Let's open this. Se vilka galenskaper de har hittat på här. Det här var ju isat fel. Här ska det vara här. Bakom. Okej, okay, då har vi en Mega Primal King Gumi Gold Star EX Delta Species. Full Art Break. Nej, bara Break, inte Full Art.
Och den är även promo, promo, triple star, first edition. Can be evolved from all Goomies. Once during your turn, before you attack, if this is your active Pokémon, you may knock out as many of your opponent's Pokémon in play as you like. Trembling Stampede. Så den är ganska OP. Kolla HP:t på den också. Väldigt snygg. Sen har vi vårat promokort. Här har vårt promokort. Goomy EX som kastar massa lightning här. Stampeding Devour. Heal all damage from all your Goomies in play. If you don't have 5 bench Pokémon, you may search your discard pile for any Goomy and put it into your bench. Ja, riktigt snygg bild faktiskt. Så ser den ut. Sen har vi våra booster packs. EX Goomy. Alla är från EX Goomy, eller? EX Goomy med det artworket. Sen har vi en till artwork med Goomy. Wow, den här. Och en till artwork med Goomy. First edition från Goomies of the Coast. Stampede into battle. Sliding gently out of its cave, Mega King Goomy EX makes its magnificent debut, while Mega Goomy EX and a horde of Goomies bellow their challenge with fast stampeding superstars like Goomy, Shiny Goomy, Goomy's Uncle Goomy, Goomy EX, and Mega Goomy EX. The Pokémon TCG EX Goomy expansion calls you to battle gooier, faster, stronger. And with all new boosters like Goomy Stadium and Double Dragon Energy cards, the goo is the limit. Descend to the goo caves and Drool to victory. Det var lite svårt att läsa här. Men vi kan väl börja med det här paketet. EX Goomy 11 kort. Jag tror det stod samma beskrivning på alla. Vi klipper det här vita i toppen, tror jag. Första paketet. Då har vi en Goomy. En Goomy. En Goomy. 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 Oj. Goomy. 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 Och en till annan Goomy. Nice. Och Goomy EX Full Art. 200 HP, Dragon Type. Goomy Army. When you play this card from your hand, you may search your deck for 3 Goomy EX and put them into your bench. Then search your deck for 3 Double Dragon Type and 1 Fairy Type Energy for each Goomy EX and attach the energies to the 3 Goomies. Feast. Heal 50 damage from all your shit, alltså. Stampede. This attack does 100 damage times the amount of Goomy EX you have in play. Så den är lite OP, va? Och så ser jag att den är en secret rare här också. Och sen har vi nog Goomy EX-loggan. Riktigt bra puls. Första paketet. Paket nummer 2. Här har vi då en Goomy. Goomy. Ja. Det är nice att man får en liten uncommon här. Och våran rare. Wow, den här var snyggt gjord. Synd att det inte var foil bara. Goomy 120 HP. Revival of the King. Search your discard pile from Mega Goomy EX and put it on your bench. Drooling search. Look through your discard pile, deck and prize cards. You may put everything with Goomy written on it onto your hand. If you draw your last prize card this way, you win the game. Okay. Drooling shield. Your opponent can't attack during your opponent next turn if Goomy Stadium is in play. This attack does 100 damage to all your opponent's Pokémon as well, including the effects of Goomy Stadium. This rare Goomy is another color than usual. Illustrator Goomy God.
Vad står det på den här då? Illustrator Gummigod. Den har resistance mot nästan alla typer också. Paket nummer 3 av 4. Du börjar med en gummi. Kanske ingen surprise. Ja. Här hade vi en liten speciell gummi. Och raren. Här har vi en till Megagumi EX Full Art. Han är så fet så han kan få plats i bilden. Evolves from Gumi EX. Gumi March. This attack does the amount of damage as all your Gumi, Gumi EX and Megagumi EX remaining HP combined. Holy shit. Bara den här liksom 250. Och sen ser vi EX Rule, Gumi God. Stugan med info om den. Och det är också en secret rare. Det är en massa. Riktigt bra att få 2 stycken full arts. Sen har vi det sista och fjärde paketet. Alltså, kören här bakom. Den här är faktiskt väldigt söt också, men jag ser glada de här. Det här ser livsfarligt ut. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och Raren. Yes, vi fick en Goom Stadium. Shit, den här var reverse, det såg jag knappt. Här har vi då det omtalade Goom Stadium. Det är då Trainer Stadium. Each Goomy, Goomy EX and Mega Goomy EX in play has plus 50 HP, has no retreat cost and does 50 more damage. This stadium card cannot be discarded. If your opponent plays a stadium card, discard that card. Vad står det ner då? Jäklar ja. Kort 95 av 95 uncommon. Så den här kombinerat med de här andra är ju helt sinnes alltså. Tänk Gumi March med allas HP. Gumi Gadda 510 plus att den får 50 extra. Nej, det är ju helt sjukt alltså. Så Gumi Dex kommer bli nya metan. Vad som ni vet. Jag tänkte vi skulle kunna kolla på min Gumi-samling här också. Som jag nu har fått. Så vi har mina öppnade packs. Som vi fick med. Sen har vi de här som är i bakgrunden. Plus Sith Lord promokortet som jag satt tillbaka här i. Ska självklart spara den här boxen sen. Sen har vi mina reverse holos. 1, 2, 3 sådana har jag. Sen har jag mina uncommons. Som är från Orange Skies. Och ett par sådana här från Flashfire. Sen kommer vi till the real deal. Just det, sen har jag PSA-kortet då. Här är stacken med Ancient Origin Goomies. Så jag vet inte hur jag ska visa det här alltså. 66 stycken såna här Goomies har jag. Det är ni. Det är inte illa. Har ni sett något sjukare än typ nästan 100 gummis på en och samma gång? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag får självklart tacka Carl Svärd Molin, Linda Karlsson, Rui Sampaio, Emil Isaksson, Emil Laggar och Kasper Kristensen för det här sjuka paketet. Det var ganska kul att göra en så pass annorlunda öppning faktiskt. Och det är väldigt kul att ni har lagt så mycket tid på att fixa ihop det här. Men ja, jag hoppas att jag inte missade någonting nu. Annars så får ni skrika på mig i kommentarerna.
Jag hoppas att ni tyckte det var kul att se på den här annorlunda videon. Det lär ju bli något lite mer normalt nästa gång. Men den här boxen är one of a kind helt enkelt. Hur som helst, tack så jättemycket när jag tittar på den här videon. Hoppas ni diggade den och ha det bra tills nästa vecka. Hej då!